Jag som ändå operatör är vi här idag och eh, ja, lite grann tror jag ska få kanske stå till svars för en del frågor här som ni har. Och, eh, så, så jag räknar med att det kommer komma mycket frågor. Så att, eh, shoot, säger jag bara sen. Jag är redo. Eh, och, och lite grann... som Jag tänkte sätta det här lite i perspektiv. här, Vi, vi pratar mycket om att eh, det är problem med bredband och, och det är täckning och så där. Men också att, jag tänkte ändå liksom, lite grann tillbaka till det, det, ändå det positiva. jag tyckte Greger hade en bra bild där som visar just på hur vi i Sverige är extremt långt fram. Vi är superduktiga. Vi har Ericsson, vi har Telia. Vi, har, vi är telekomtunga här i Skandinavien, speciellt i Sverige. Och, så så att det finns väldigt mycket positivt också just kopplat till mobilt Men givetvis så måste vi bli bättre, för det finns problem. Och så som vi ser det på Telia så är ju problemen egentligen det, det är två delar. Det är dels kanske att vi har satt en förväntan som är här uppe. Den är här uppe och Det är precis vad vi har sett i reklam. Vi lovar upp till 100 megabit per sekund och kunderna kanske egentligen själva verket får 10 megabit eller 5 megabit. Så där måste vi bli mycket mycket bättre. Men sen också att det faktiskt kanske inte funkar riktigt. Det funkar inte på den här platsen. Ute i, jag pratade med en kille här tidigare ute i Eskilstuna där det var problem med täckningen. Det funkar inte i Norrlands inland. Så att det är någonting som vi måste jobba Så Det handlar om att jobba på två fronter. egentligen. Både förväntan och sätta den på en rimlig nivå men också att se till att förbättra våra produkter. Nu ska vi se här om vi kan rulla vidare. Så Det ska jag prata lite om i Och Jag ska också prata om det utifrån en, en, en erbjudande dimension. Hur, jag tror det är många som funderar. Hur tänker operatörerna egentligen när vi sätter till exempel om det här mobila brevman ska inkludera 2 gig, det ska inkludera 10, det ska inkludera 20, det ska ha differentierad hastighet och liknande? Och, och vad vi gör, alla de här rapporterna som ni har sett här idag från SKI, PTS, Ericsson med Consumer Labs, Allt det här är jätte, jätteviktig input när vi sitter och designar våra erbjudanden. För vi tittar extremt mycket på Kundbehoven och prata med kunderna. Vad, vad har ni för förväntningar? på det? Hur skulle ni vilja använda det? Så att, hos oss börjar själva e processen egentligen utifrån en kundinsiktsdimension. Så när mina, min personal, mina killar och sitter då och ansvarar för mobilt brevband, ansvarar för mobilabonnemangen så är det här vi tittar extremt mycket på. Så att det är liksom, Man kan tro att det, är, det är bara är att sätta ett pris och inkludera så, och så många minuter och så, och så många Gigabyte-data. Men allting springer egentligen ur kundinsikt. Så att en superviktig del i vår erbjudandeutveckling är ju just att allting drivs ur kundinsikt. Sen givetvis, så måste det vara lönsamt också. Vi måste kunna ha råd att investera och bygga ut näten och, och, och få våra affär att hålla ihop. Så att de två viktiga parametrarna tittar vi på. Givetvis då. Kundinsikt, hitta det kunderna vill ha utveckla det, men givetvis också att det är en lönsamhet i de produkterna vi tar fram. Så, så superviktiga grejer. Och eh, när vi tittar då utifrån kundinsikterna, vad säger kunden? Vad är det viktigaste? Vi såg här, PTS presenterade tidigare att täckning och kapacitet det är det absolut viktigaste. Och det här är ju sprunget ur hela liksom, smartphone och databoomen som jag sett här med, med iPhone, som egentligen var... Det var då det på allvar tog fart. Alla de här smarta, schyssta applikationerna som vi använder dagligen har ju fått den här databoomen och bara... Sky high. Och där tror jag, där har vi inte riktigt levererat på kundernas förväntan. Kunderna har förväntat sig att kunna åka ut i skärgården och använda telefonen precis på samma sätt ute i, på sjön som man gör inne i stan. Så, att, så, så där måste vi... Och där har vi lyssnat på våra kunder och de klagomål som kommit in. Och, vi gör nu, jag vet inte om ni har läst det, men inför, inför 2015 så sätter vi en väldigt hög ambition. Vi miljardinvesterar i våra nät. 3G och 4G ska, ska finnas på alla de platser där idag du kan ringa ett vanligt telefonsamtal. Så att, det här är någonting som vi verkligen tror kommer att förändra bilden av mobilt bredband och mobilsurf till en nivå som ligger närmare kundernas förväntan. Men det är också så att kundens förväntan hela tiden flyttas ett steg framåt. hela tiden. Och Det är väl just för att vi i Sverige och Skandinavien har en sån utvecklad syn på Internet. Så att det här är ett sätt för oss att komma närmare den målbilden. Och det här tror vi kommer som sagt att, att hjälpa till här i, i de delarna. Så att vi verkligen vi miljardsatsar. Och här ser ni då hur... Hur, hur 2G, alltså GSM-täckningen, ser ut här till vänster. Och eh, ni ser 3G och 4G, hur den kommer att se ut efter att vi är klara med den här utbyggnaden. Och vi har flyttat fram positionen rejält i vår ambition. Tidigare hade vi ambitionen att ha en yttäckning på 60 täcka 99 av befolkningen. Nu är ambitionen istället att vi ska täcka 90 av Sveriges yta. Så att, eh, det här kommer att göra en jätte, jättestor skillnad. Ja, nu kom jag in lite grann på det här som, som vi diskuterade tidigare. Här. Det nämndes att ta betalt för data och, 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 och hela de här delarna. Och jag brukar göra analogin eller metaforen jämförelse med att egentligen vad vi gör på Telia är att erbjuda en digital motorväg där våra nät är motorvägen, där bilen, det är våra smartphones och våra applikationer, våra donglar. Och där bränslet, det är alltså datan i nätet och det är den vi tar betalt för. Och Det är ingen egentligen som, som idag kan, kan köpa en bil och förvänta sig att man får helt gratis med bensin under hela, hela, under hela tiden man har den. Egentligen. Och Ska vi kunna fortsätta bygga ut det här och ha den här motorvägen som täcker hela Sverige egentligen så krävs det att vi då klarar omsetta omsätta den ökade datakonsumtionen i intäkter för vår del. För det kostar givetvis. Jag pratade 15 miljarder här tidigare. Ska man räkna hem den investeringen så är det oerhört viktigt att vi hittar ett sätt att monetarisera dataförbrukningen. För det är den som egentligen sätter om man säger, hur vi behöver bygga ut våra nät. Det är det som driver kapaciteten som krävs. Och, och där tror jag man kommer in på lite grann problematiken som vi pratade om här innan. Att hur förklarar man för en kund vad 2 gigabyte eller en halv gigabyte eller 3 gigabyte data är? Det är något helt nytt. En kund har ganska rätt, lätt att relatera till vad en minut eller vad ett sms eller ett mms är. Men just att data, omsätta det i någonting som kunderna förstår det tror vi är någonting, Det är en jätteutmaning för branschen. Få dem förstå, få kunderna att fatta vad det här är. för någonting. Och någonting. Där jobbar vi nu med sedan en tid tillbaka med att försöka då visualisera genom att ja, beskriva olika... Som det var någon som här inne tidigare. En halv gig data det räcker till se så många sessions på en mobilsajt. Det räcker till så många minuter streamad film varje dag. Få, hitta ett sätt att just beskriva det här. Det, det här tror jag är den stora utmaningen. Och Då tror jag också att de kunderna förstår det, att, att det finns en betalningsvilja där. För lite grann vad vi gjorde också som misstag, tittar man några år tillbaka Det var ju att vi eroderade vi egentligen värdet av mobildata när många operatörer stod och pratade helt obegränsat surf. Jag kommer inte ihåg att det var jättelänge sedan som Telenor stod på slåra tumman och sa att liksom, full blås hur mycket data du vill. Eh, och då satte vi liksom lite grann, vi började lite grann i fel ände. Jag tror att har man börjat från början och säga att data faktiskt kostar pengar, då tror jag att eh, man hade fått en annan liksom, förväntansnivå och, och satt den på rätt nivå. För vad som blivit var att vi, var full, vi har gått från full blås till lite blås. Om man säger Så så, att det, det är liksom, eh, och så där tror jag att det är en jätteutmaning för vår del att fortsätta. Så för att kunna fortsätta investera i våra nät och verkligen skapa den här fantastiska upplevelsen för våra kunder så måste vi hitta ett bra sätt att ta betalt för mobildata. Hitta ett bra sätt för att förklara för kunderna varför det kostar när man inte har den förväntan. Och när det gäller andra, då, förutom att vi bygger ut här och nu och ska skaffa ett fantastiskt nät fram till 2015 så har vi då på erbjudandesidan andra sätt att... Att möta det här med förväntanskapet. Och Det gör vi till exempel genom att kunderna får 30 dagars prova på på mobilt bredband. ta hem och prova Fungerar det inte, har du inte bra täckning eller liknande så kan du lämna tillbaka dina produkter och få pengar tillbaka. Och Det ser man också att det är många andra operatörer som gör. Så, så Det är väl ett sätt att möta upp det här. Då. Ett annat sätt, där vi pratade om kommunikation tidigare, det är ju att givetvis då titta på... och verkligen så här. Granska all kommunikation vi gör kring det här och vara extremt ärliga om att, och sätta förväntningarna på rätt nivå. Så Vi har ju väldigt mycket interna, liksom interna processer där vi verkligen går igenom budskap i kampanjer. Vi pratar inte täckning överallt om det inte är så att vi faktiskt kan det. och det det. är väldigt svårt att lova det. Så istället som vi gör nu i den här så går vi ut och pratar om att ja, du kommer kunna surfa på de ställen där du då kan ringa med din mobil. Så verkligen att se till att granska de här budskapen och inte lova för mycket. Så att det, är, det är superviktigt för vården. Ehm. Och Det var väl egentligen det som jag hade tänkt att prata om här idag. Jag tror att liksom För vår del, den stora utmaningen, få kunderna förstå vad mobildata är hitta betalningsviljan och göra så att vi kan fortsätta leverera en fantastisk kundupplevelse. Så det var alldeles från min sida. Tack, Usa. Jag börjar direkt med att kolla om det är frågor. Där har vi en fråga. Vänta på mikrofonen. Jag ser dig. Ja, hej. Mattias Wingstedt från Visiark En eh, fråga om orden bredband och mobilt bredband. Kan man, när eller volymskillnaden är 1000 gånger på det vanliga bredbandet kan man verkligen prata om att det är ett mobilt Bredband, då? Inte det är inte den en väldigt smal kanal? Och eh, hur eh, hanterar man förväntningen nu med alla streamingtjänster som kommer? Att streaming det är något man kan använda på sitt fasta bredband men det går inte att använda på mobila mer än kanske någon dag. Mm. Väldigt bra fråga. Jag förstår att, du, att, att man funderar så också. Och vi på Telia vi har ju egentligen en strategi där vi jobbar både med fast och mobilt bredband. och Där vi ser att det fasta bredbandet är här för att stanna och det är det man så många och många ska använda i just i hemmet. Vi ser att väldigt stor andel av förbrukningen i, på våra telefoner är just i hemmet. Och då ser vi att kombinationen fast och mobilt är den bästa lösningen. Och det tyckte jag vi såg här också på PTS-siffrorna. att att det är faktiskt så att det ökar just att man har både och. Så att för vår del så är mobilt bredband ett komplement till det fasta bredbandet. Vad Ska vi kalla det för mobilt smalband istället för bredband? Ja, Det, det kanske man skulle göra, just för att sätta förväntningarna rätt. Men, men å andra sidan så, så kan du, ju leverera, en väldigt, du kan leverera bra hastighet men det, det måste finnas en koppling mellan hur mycket du använder mobilnätet och vad kostnaden för kunden blir. Yes. Så att det, jag skulle säga att... Det, ett mobilt bredband, men, men där du betalar ju mer du använder. Fråga till här. Anders Froberg igen. Du och anna har varit inne på att det är inga problem. Det är enkelt att egentligen lösa detta om bara kunderna är beredda betala för allt det man egentligen förväntar sig att vilja ha. Men en, på kostnadssidan. En stor del av kostnaden för att leverera bra bredband är ju infrastrukturen. Och Då är min fråga varför ni envisas med i princip över hela landet bygga egen infrastruktur när det finns stadsnät, när ni ska kunna hyra av där men får ner kostnaden? Ja, En eh, bra fråga. Jag är inte så insatt just i våra nätstrategier kopplat till om vi ska bygga 4G eller om vi ska bygga wifi-nät eller någonting. Utan den får jag i så fall be att få återkomma just i, i den frågan. Ja, men var, varför gräver ni ner fiberkablar parallellt många gånger med annan fiberkabel som är öppen för alla? Eftersom det, Tar man, lyssnar man på Eriksson och andra när man tittar på 4G-utrullningen så beräknar man själva fibergrävningsutkostnaden som är ihop med detta är 70 av utrullningen. Mm. Och då borde ni ju kunna leverera antingen högre vinst till ägarna eller bättre täckning och upplevelse till kunderna om ni utnyttjar den infrastruktur som redan finns. Mm. Just den typen av frågor jag tyvärr inte insatt i så jag har ingen möjlighet att svara på det. Men låt oss talas vid efteråt så kan jag vidareföra de här frågorna till våra personer som jobbar just med våra nätstrategier och ja. utbyggnadsplaner. Precis, ja, jättebra. Då löser i eftermiddag. Ja. Då ska vi ta en fråga till innan vi går vidare. Varför är det så att det nödvändigtvis måste finnas en koppling mellan datamängd och kostnad i mobila nät och varför finns det inte det i fasta nät? Ja, jag skulle säga att det är... bygger ut kapacitet att kunna garantera en viss kundupplevelse är ju någonting som är betydligt svårare att göra i ett mobilnät än vad det är i ett fastnät. Så jag skulle säga att det är av en av anledningarna att just kunna ge alla kunder den här riktigt, riktigt bra kundupplevelsen. Det går inte på samma sätt i mobilnätet som det gör i fastnät. Men det har ju inget med datamängd att göra. Datamängd är ju en, ett resultat av tillgänglig bandbredd gånger tiden. Ja, fast samtidigt om det är så att det är flera stycken personer som konstant ligger och tankar ner så klart det, det ger mindre kapacitet till till, till andra. Så att det är ju ett sätt att, att, att stävja det, jag skulle jag säga. Det är ändå ingen en koppling mellan att just kostnaden att ni vill kunna ta betalt för. Det rätta svaret måste ju vara att det finns en möjlighet att ta betalt för det. För telekombranschen traditionellt sett har ju alltid tagit betalt per enhet, minut eller sms eller vad det nu är för någonting. Jo, men så Skillnaden så att... är ju liksom radioaccessen. Ja, men det som styr egentligen när vi måste bygga ut Det är ju antalet liksom fulla celler, egentligen, så här fulla radiomaster. När den blir full, då helt plötsligt det så att det kommer en investering på en halv eller en miljon kronor. Så att, och ju mer folk surfar, ja, desto mer behöver vi bygga ut. Så att, det, det finns en koppling Ja, Jag ser inte lika I, koppling. Nej, men okay. Vi lämnar det så vi kan, länge. Vi kan ta den sen. återkommer till det senare. Tack så mycket, Gustav. Ja.